Jo, men hjärtligt välkomna till min kanal och jag måste säga, du är verkligen på rätt plats just nu för idag så ska vi köra ett spel som heter Night Reception. Det är ett spel som handlar om en person som har tagit nattskiftet på ett motell och det händer lite konstiga grejer där, men jag vill inte säga, men innan vi börjar med det så vill jag att ni ska prenumerera, gilla och om ni vill slå på notisklockan, inget måste, men det kan hjälpa er att se mina videos. Och kommentera lite nedanför vad ni tycker och tänker och vad ni vill se med spelarna, så kör vi igång Night Reception. Vi börjar liksom på ett motell då. Jaha, tack. Men då kan vi ta och leka lite tycker jag. Wee! Jag kan inte ens hoppa. Jag kan inte klättra. Vad är mitt uppdrag då? Aha, det är den här borta. Kan styra lite mat. Nej. Okej. Då går vi ut här igen och ska sopa. Ha! Lalalalalalalala. Hej du, hej du! Hej Viktor, har du bokat ett rum för i natt? Okej. Följ mig, jag ska visa dig till ditt rum. Har du rest hela dagen? Ja, då ska du få ett underbart rum. Vilket rum då? Customer name. Viktor. Nummer 6. Jajamän. Följ med nu Viktor. Du ska till nummer 6. Du ska ha nummer 6 här alltså. Så vi följer med mig. Jajamän. Det är ända här borta. Här är ditt rum. Nej. Vill du inte ha rummet? Här ska vi kolla om det finns ett annat rum till idag. Nummer 12. Nummer 8. Nummer 9. Nummer 7. Nej, men det ska vara nummer 6. Stod det ju. Så, nu har vi fått en liten tour. Jag fick knapp då. Jag trycker på alla knappar som finns här. Vi får... Ja, det blir något lite fel, så vi får gå tillbaka och kolla. Är det något mer vi ska göra kanske? Aj. Viktor. Nummer 6. Nu då? Du ska vara på nummer 6, men då ska vi gå dit. Du är med mig? Bra. Ja, vad har du gjort idag då? Jag tror just att jag kommer börja om igen, så vi ses när jag har startat om. Jag såg en tabbe här. Nu när jag startar om här så har jag kollat på här. Jag måste ju ta nyckeln till rätt rum. Så nu väntar vi på att det kommer in en... Ja, det är Viktor. Ge väck var Viktor. Viktor, ja. Åker ett rum för natten. Jajamän. Då ska vi kolla på... Ska vi se, Viktor. Han har nummer 6, ja. Och de såg ju detta nu då alltså.
att vi behöver ju ta med nyckel nummer 6. Det kan vara väldigt bra att ta med nyckeln också. Det underlättar ju att komma in i rummet om man har nyckel med sig, så en liten underlättelse blir det ju. Så då går vi ju hit och tar in nummer 6 här. Så. Titta vad lätt det var att öppna dörren då. Och här är ditt rum. Du får inte ha några kompani... Hej då. Du får inte komma med några klagomål eller någonting. Allt ska vara tipptopp här. Så inga klagomål, tack. Ja, då går vi in igen. Kanske måste sopa lite så att det ser ut som att jag är upptagen. Så. Så att alla ser att jag är upptagen. Jag gör det jättefint här. Det ska vara... Man ska känna sig välkommen när man kommer hit. 1, 10, 11, 12. Vad heter du då? Åh, vad du ser glad ut. Evelyn, ja, dig ska vi absolut kolla. Du ser ut att du ska ha ett bra nummer, för du var så jättetrevlig. Evelyn har rum nummer 1. Då kör vi på det då. Nummer 1. Hör du mig? Jag vet exakt vart vi har rum nummer 1. Och du är ju så glad här. Här har du nummer 1. Ja, om du behöver någonting så finns i receptionen. Hej då, hej då. Men då kan vi prova att köra lite basket då. Och... Nej, nu får vi ta det seriöst. Får vi sopa igen. Det kommer en till. Jag hinner inte sopa här. Jag har ju fullt upp här. Så, okej. Okay. Ja. Vem är du då? Scarlett. Vi ser hur du har reserverat ett rum här. Ska vi se vilket rum ska du ha då? Du ska ha nummer 12. Men du vet, då fixar vi nummer 12 till dig. Det är ett av de bästa rummen vi har här på motellet här. Upp från de här trapporna här. Och så första dörren här till vänster. Så där ja. Här har du. Nej, du behöver ingenting, så hej med sig. Jaha, det fick jag redan jobb jag skulle göra. Vattna blommor, ja det kan man ju göra. Mitt i natten. Hur vattnar jag blommorna då? Med den här kanske. Har vi mer blommor på den här sidan? Nej. Vi har en blomma här inne också. Och så en blomma här. Och så har vi en blomma här inne som behöver vattnas och finnas. Så, nu tror jag inte vi har så mycket mer blommor. Sådär. Ja, jag kan väl sopa lite då. Vad gör du ute och gungar? Jaha. Man är aldrig för gammal för att gunga, men... Var det med? Vem räknar år? 20 be in your room. I've been waiting here watching you not do it. Nej, det har jag inte faktiskt. Soon enough. Vad pratar han om? Det här var lite... Du är creepy. Hopp. Men fortsätt du gunga. Nej, gör det för all del. Jag ska... hoppa.
Där kommer en till. Det är nummer 10 och 11 kvar. Nej men titta. Så stilig man kan vara. Stilig och glad idag. Lydia, okej. Okay. I need to get settled quick. Okej okay, då, då kör vi. Då. Ja, här har vi snabbheten själv. Lydia ska ha nummer 10. Då skyndar vi oss med nummer 10 då till dig. Varsågod. Är det några problem så är det bara att komma till mig. Jag leker inte här. Nej då, jag är professionell. Hej du. Damien. Gick över room 11. Ja, detta är ditt rum. Ja. Okej. Okay. Oj, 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 jag hör telefonen där här bortifrån. Jag har superhörsel tydligen. Hallå? This is the hotel kitchen. It's time for the dinner service. How many meals should we prepare for your guest tonight? 5 meals. And to the lobby in about 15 minutes. Perfect. Thanks. You're welcome. If there's anything else, feel free to give us a call. Och då har jag 15 minuter paus. Jag sätter mig i soffa och bara tar det lugnt. Var är du? Okej. Jaha. Hallå du. Så jag visste inte att jag gjorde en order från Donken. Det blev bra. Det fanns inte quick I can. Ja, det kan du ju såklart. Take care. Alla ska ha samma i alla fall, men då var det ju lugnt. Du skrämde mig också. Ja. Inte mer. Jaha, släng man bara dörren mig framför så. 1, 6, 12, 11, 10. Här har du. Ja, du får öppna snabbare då. Och tar vi nummer 12 och sen 11 och sen 10. Kan inte gå med alla samtidigt. Kan du inte komma hit med vagnen så lyper jag gå så långt. Tar vi 12. Hej då! Tack, man slänger verkligen dörren ny nylle på mig. Vi kan hjälpas åt istället, men det är en skit i det då. Hej då! Ja. Tjenare, Damien. Här har du en mat. Ja. Och då är det nummer 10 som ska vara sin sista måltid, tänkte jag säga. Men det blir det ju inte. Eller det vet man aldrig. Hej! Ja, du verkar så trevlig. Ja, det är mer att det ska vara trevligt och lugnt och tyst. Vad ville du? Hallå? Nej. Var hon inte nöjd med maten, tror jag. Så, nu kan du gå. Tjus, tjus. I've deleted all the meals. Nej. Could have been another guest. This place can be true. Oh. Good night. Vad lätt han putte på den. Ja. Oh. Ska alla äta sin mat? Ja, vad ska jag göra under tiden nu då? Jag trycker på det igen. Så, nu är det klart.
Nej tack. Det säger jag gärna nej till. Men vem har gjort det här nu då? Man sitter inte så bra på en gunga. Okej, men vad gör du där då? Ja, så kan man också göra. Men varför rättar inte han till det då? Hur har det hunnit bli spindelnät på den korta stunden jag var iväg? Så. Jag fattar inte hur det hunnit bli spindelnät. Jag var inte borta så länge. Nej, det gick inte bort. Nej, gick det bort. Kan jag kolla på TV då? Nej. Notepad. Jaha. Då måste jag gå runt och svara. I'm Scarlet in room 12. Listen, something strange just happened. While the power was out, someone tried to open my door. I thought, okay. Ja, jag går till nummer 12. Men det var då. Ja, vem är det? Får jag gå upp till 12 nu då? Där sitter han kvar, men kan inte han hjälpa mig då? Istället. Hallå du? Det är jag. Är du här inne? Ja, jag är på väg. Det är lite. Jag kan inte springa. Du, kan du hjälpa mig? Spring upp dit till 12:an där. Kom igen nu då. A woman is screaming. Och jag är på motellet på receptionen. Okej. Nej, nu. Jag var inte beredd på det där. Jag var inte beredd på det där alls. Okej, då vet jag det. Vad som kommer ske. Men vart är vi nu då? Jag vet inte vart vi är nu överhuvudtaget. Nej, härifrån. Okej, jag kommer tillbaka när jag har lämnat all mat så får vi se vad som händer. Okej. Om jag inte går och svarar då? Den här gången svarar jag inte. Om man inte måste svara, men jag svarar inte annars. Okej, jag går och svarar oss. Vi ses. Så. Vi ses väl då när jag kommer tillbaks ut från det här rummet. Sådär. Då ska vi gå tillbaka igen nu. Så ska jag vara beredd att trycka på det här F hela tiden nu när jag kommer in här.
Kom igen. Så, nu kör vi det här snabbt. Det är antingen över. Jag lyckas att överleva. Men Scarlett is still missing. The police will handle the rest now. I don't know what really happened tonight, but I know I'll never forget this. This place will always remind me of the fear, the danger, and how close I came to losing everything. Now I just want to leave this nightmare behind. Okej, okay, det var Night Reception. Det var ett roligt, intressant, litet kort spel och... Ja, det var intressant. Och gillar ni det så glöm inte att prenumerera och gilla den här videon. Och kommentera lite med vad ni tycker och tänker. Och prova att spela det själv. Det finns på itch.io. Jättekul spel. Jätteroligt att spela själv. Och så att, annars så ses vi i nästa video. Hej då.